Vad är det som gör att först avgå för en lande? Är det inte alltid akkurat som har vi till smättan att göra? Om vi tog som Orland så kommer vi komma tankar om YouTube eller omkring kända ritunder Orlande. Är det Danmark vi tog som så är det oftast Hasse Andersen som kommer upp. Och så vet om Poland så kan det vara filmen av Tchaikovsky eller Vajda. Tog vi tog som färger så är det Hickvann och Jens Martin Knudsen. Det är Jörgen Frans Jakobsen i Barbaro. Det är Ivor, Lena, Taitor. Mättan är en god server och marknadsföringsvärd. Kvart vid den nästa.